teckna ett uttryck för omkretsen av husets gavel. Förenkla sedan uttrycket. Så om vi börjar med basen då. 4x, så tar vi 3, det är parentes. Och sen adderar vi med de här sidorna som är två stycken. De. Så har vi 2 multiplicerar med 3x, så tar vi med 5. Adderar med. De är lika långa också. Så har vi 2 multiplicerar 2x, adderar med 1. Då har vi 4x, så tar vi med 3. Adderar med 2an, multiplicerar vi in. Så har vi 6x, subtraherar med 10. Sen 2,1 multiplicerar vi in också. Då adderar vi med 4x. Adderar med 2. Sen förenklar vi. Så 4x, 10x, 14x. Sen negativ 3, negativ 10, negativ 13, plus 2, negativ 11. Och den här är, vi pratar om omkretsen, så längdenheter.